Idag är det mycket som händer, va? Vi ska göra om regeringen, införa lite nya statsformer och lite sånt kul. Eftersom vi sprängde upp lite i alltså rådshuset, så vet jag inte riktigt vad vi ska hålla i allting dock. Några idéer? Kan vi inte ha möte i ditt hus? Det är ju så mysigt där. Nej, jag vill inte riskera att folk går ner i min källare igen. Det är otrevligt då första gången. Öppet hus! Ja, det är inte öppet hus, Flynn! Men kant du ställer då? Ja, kant och ställe kan vi hålla, Erik. Nej. Nej, det är stängt. Ja, kant och ställe är faktiskt riktigt bra. Nej, Marcus, jag vet hur jag såg. Jag har gå in dit. Jag såg vad du har gjort med mitt jäkla hus, alltså. Va? Vad har du gjort någonting? Står Marcus överallt. Marcus Kista, Marcus Lug, Marcus Morkberg. Vadå? Det står inte bara Marcus. Hur kan du göra så, Marcus? Kraftan också. Va? Hur kan du göra? Marcus och Kraftan och sen Kia snodde en workbench också, tror jag. Vadå? Har du fixat till allting? Nej, du är fortfarande kvar i fall. Då tycker jag vi kör mötet i hans hus. Ja. Kan vi inte göra det hemma hos Hibs? Men jag bor ju med Goldkill. Ja, men gör hemma hos Hibs. Hibs, känner du? Nej. Aj, vi kan bara ta det här annars om alla känner sig mer bekväma med det. Vart är den största lokalen vi har? För att han vill vara med. Jag måste hinna ta en sitt. Hjälp! Oh. Nej! Jag fick en! Aj! Shit! Vi kan dela. Okej, tack. Spara till! Lämna på hästen där nere. Den bakre liksom. Ja, ni det. Sådär. Nej, den där så att ni kan stå in. Du blir typ en tunna ju. Nej! Du hoppar in i tunnan. Sprain it. Oj! Nej! Ja, okej. Om alla bara är tyst och sätter sig någonstans och kollar på mig, så kan vi då börja den här skiten. Okej, härligt. I alla fall, för er som valde att ta en väldigt jävla lång sovmorgon, så har det skett en statsrevolution och lite sånt. Så jag är den där tillfälliga borgmästaren och vi ska ta och införa lite nya statliga grejer idag. Så jag tänker, vi ska börja med att vi ska ta och införa ett parlament, typ ett parlament i alla fall. Basically, vi röstar fram 4 pers i staden som kommer representera och ta alla de besluten som borgmästaren tidigare tagit. Sen ska vi även ta och rösta fram 2 domare som kommer ta gemensamma beslut när det kommer till alltså domar. Och det här är då för att minska korruption i staden. Så jag tänker här, vi kan börja med, vilka är du vill att bli en parlamentariker? Jag vill ha back! Wow, ja! Wow. Okej, jag tänker om alla bara kan ställa sig i det här hörnet så blir det mycket enklare. Jag står först i kön! Men vänta, var inte hela revolutionen med att vi inte skulle ha sånt längre? Nej. Det var det jag trodde först också, men han vill tydligen bara göra det ännu värre. Nej, det här är för att minska korruptionen, jag förstår inte vad ni pratar om. Ja, halva staden får ta varje beslut. Ja, men exakt. Fler influenser är lika med mindre korruption. Var inte hela staden förut? Nej, förut var det bara borgmästaren. Det var en av oss som faktiskt var med de här revolutionssnubbarna också. Så de betyder att du ger över makten till de gamla igen. Ja, det här var inte så bra. Ingen annan som vill vara med som parlamentssnubbe. Det hade faktiskt varit bra med en till, för det hade varit 5 istället för ett jämnt antal. Alltså, kolla här. Det här är en enkel grej. Alltså. Du ska bara ta lite beslut och så blir du glad. Liksom. Emily, du var ju borgmästare förut. Vill inte du bli... Du får det mesta igen. Det är jättehemskt om den som blir utrustad nu. Det är bara en som ska kommer bli utrustad? Eller om det är bara 4 som kommer bli, så då måste det ju bli någon slags, eller? Tiebreaker, ja. Ja, men exakt. Ja, men då får jag också ifall jag kan rösta ut. Ja, men du kan inte få med dig. Det är en tävling. Nu jävlar är det en tävling här. Alltså. Jag får vinna. Okej. Okay. Det är relevant helt plötsligt. Okej. Okay. Emily, du är helt ensam. Ja, Kraftan, du vill inte styra staden lite. Nej, jag vill inte bli kallad för korrupt, tack.
Det är lugnt, det är kul. Det är riktigt kul. Ja. Emelie, du vill inte komma hit eller? Nej. Fast du är trots allt en biff nu. Farlig rätt. Det är liksom så här, Emelie gömmer sig en tunna som någon måste ju rösta. Jag kommer kalla fram en av er, ni får säga vad ni tycker och sen så kan ni hoppa ner för byggnaden eller någonting. Okej, Marcus, varför vill du bli parlamentariker? Jaha, var det det vi skulle göra? Jag litar på mig själv och inte på någon annan. Och det, ja, det är typ allt. Lägre räntor på lån. Men du kan inte ens rösta på sådana grejer. Du skulle bli någon som kan rösta på sådana grejer. Jo. Du ska bli borgmästare nu. Ja, jag är här för att sopa banan med motståndet. I'm in it to win it, som säger. Åh, oh, jävla kul. Vad fan, det här är inte Fear Factor. Vad fan, gå och lägg dig. Let's go! Ni borde rösta på mig för att jag är inte korrupt. Det är bara rätt korrupta jävel. Han är komiker. Så grejen är va, röstar du på mig så ger jag er mer kärlek än någonsin gjort. Har du gett oss kärlek innan? Om ni röstar på mig så kommer jag inte springa hela stan. Det låter mig som ett hot. Nu måste vi göra en spräng till stan. Jag refererar till det Goldkin lät folk att göra. Inte att jag faktiskt får spränga stan. Va? Kolla här. Det där var en simpel missförstånd av ett sprängt torn. Det var inget mer än det. Jag kommer inte spränga stan. Rösta inte på mig. Jag vet inte. Okej. Rösta på mig så hjälper jag till att ta beslut. Du sa precis att vi inte skulle rösta på det. Ja, men rösta inte på mig. Jag är bara här för utfyllnad. Tjena, Kanto, 24 barre. Jag kan en del om fighting. Jag har gjort det i många dagar, liksom. Så det är väl de bästa grejerna jag kommer prestera i, liksom. Jag fick inte du militärrollen bortdragen från dig? Ja, nej, jag resignade. Det var så här korrupt, liksom. Ja, det var mutual. Okej, då ska vi gå till röstningsprocessen då, vad tänkte jag. Så jag kommer ta och ställa mig borta vid det som var och gå till oss, får ni bara komma en och en, okej? Okay? Jag får lite flashbacks av där. Raftan. Men vilka hade du velat rösta på här i valet? Här är illa, jag har typ glömt på att vilka som var med. Okej. Vi har Greenwolf, vi har Chips, vi har Kanto, Kia, Marcus, Sprain. Det borde nog vara alla. Okay. Lind var med också. Jag tror jag sa honom. Vad vill jag rösta på? Har du någonting att rekommendera? jag är opartisk i det här. Aha, okay. Jag röstar på Lind. Okay, Lind. Vilka andra? Tre personer, eller tre personer till du ska rösta på. Okay. Jag röstar på Marcus. Marcus i... Ska se. Sådär, ja. Jag sitter och kollar på alla namn för att se vilka som finns där uppe. Jag röstar på Kia. Kia, okej. Och din sista röst? Chips var med, va? Chips var med. Ja, men då tar vi Chips som sista. Ja, men härligt va? Då är det bara att hämta en ny person. Ja. Mina damer och herrar. Varför brinner Lind? Okej. Okay. Mina damer och herrar. Oh! Vem är det som säger någonting? Vadå? Jag har ett valresultat. Va? Jag har ingenting, Trap. Då det låter du? Lite för mycket. Ah. Ja. Vad fan? Vi är för blivande kandidater. Det är sånt vi håller på med. Men jag har ett resultat. Vem var det som dog förresten? Det var Lind. Vi ska se här. Vi hade 10 personer som röstade. Varje person röstade på 4 personer var. Så, ranglistan från toppen till, alltså från första till fjärde plats går. Första plats kom Greenwolf. Andra plats kom Sprain. Let's go! Tredje plats kom Kanto och fjärde plats kom Chips. Let's go! Let's go!
Let's go. Let's go. Jag kommer inte så förvånad över hur många som röstar på chips eller efter hennes tal. Men... det här kan vi prova. Vi kan komma här näst. Efter det kom... Vänta lite, jag måste kolla här. Efter det kom Hibs och Lind. Båda fick 4 röster. Oh. Sen så hade vi Kia efter det och sist kom Marcus. Va? Hur fan hatar mig? Marcus. Marcus fick hela en röst, förstår ni. Så det var inte, inte så närheten. En enda röst. Det var min röst, tror jag, eller? Nej, nej, det var jag som röstade på mig själv. Nej, du röstade på dig själv. Jag röstade på Marcus. Vänta, om ni båda röstar på mig kan du inte... Jo, Marcus fick 2 röster, jag skojar bara med er. Jag bara, var är du? Jag är korrupt! Hur fan vill jag ska vara ännu sämre? Nej, det är inte korrupt. Eller wait, jag kommer inte med i parlamentet. Det är korrupt, det är korrupt! Ja, det här är korrupt. Så jag tänker, alla domarkandidater ni kan ta och ställa er någonstans. Okej, är det bara ni 3 som vill bli domare? Ingen annan? Marcus, du kan börja. Varför vill just du bli domare? Jag fick inte det andra jobbet. För att jag skulle bli en bra domare som skulle inte vara korrupt. Men jag har sett hur du är som domare. Jag kan förbättras, okej? För att genom den här stadens historia så är jag en av de minst korrupta i den här staden. Ja, tjena. Men du hade varit med i någon parlament, eller? Vi kan börja här. Vilka röstar på Marcus? Rösta inte på dem. Eller rösta för dem. Hallå, de andra. Okej. Det är mina 2 vänner, de där. Vilka röstar på Hibs? Kom igen nu, gänget. Jag kan inte. Jag visste det, Kanto. Sprin! Kom igen, lite. Green Wolf. Kom igen, medan du håller på. Okej, fine. Jo. Let's go. Du är inte med att säga till då. Okej. Och hur många röstar på Lind? Ja, det är bara 2 röster kvar. Alltså, nej, de röstar inte. Jag la ner din röst. Ingen röstar på Linda alltså. Den minst korrupta, så det är bättre allesammans. Okej. Okay, han försökte dock spränga muren. Valvis i alla fall var det allting på agendan. Så, det var det jag kör. Det var det klart då. Jag är en besvikelse. Va? Det är 3-1. Jag kan inte göra någonting. Men du, hade ni röstat fram att man fick döda Kia? Nej, absolut inte. Okej, så det var fan. Chips. Det var falskt. Fan, det är redan möte. Chips, tänk så här. Ja. Du är vårt hopp. Ja, men du är alltså, tappa inte ert hopp när ni hör det här. Nej. Jag har försökt. Jag har försökt. Okay? Det är 3-1, det är typ omöjligt. Ja. Nu är det så att första parlamentmötet är över. Vi har haft 2 punkter vi vill ta här och upplysa er om våra beslut. Förlåt mig. Första beslutet är ju då att vi har en ny polismästare i byn som har röstats fram av parlamentet. Den personen är den slimemästaren himself, Kanto. Jajamän, tjena, välkommen. Kanto, nu blev polis. Kul att ni alla är här. Bevittnade ett ögonblick. Vi har tagit 1 till beslut här i byn. Och det är att bannlysa en viss person från att sälja mat. Marcus där i skinket. Va? Va? Får inte öppna restaurangen i byn. Va? Vi gör inget i år detta. Vi fan. Och det var allt från oss. Tack för emot. Jag alla röstade för. Jag röstade emot. Får jag fråga varför Marcus inte får sälja mat? Och var... Ja. För vi kan inte lita på honom, han kan förgifta byn och det är farligt. Vem som helst kan förgifta byn? Ja, men det är så att vi har en annan matförsäljare i byn som inte skulle förgifta. Stor domstol av matbutiken. Och vem är det? Det är ju inte ens en matbutik längre. Jag vill gå runt lite i stan och bara kolla. Men då tar vi bort den här väggen. Kolla bara vad folk gör. Jag vill inte ha en tråkig. Vad håller folk hus? Vi kan ju kolla vår GPS. Vem är vi? Någon är... Det är någon i mitt hus nu igen. Nej. Det är...
Ja, men det är Kraftan. Hej, Sven Kraftan! Tja, jag trodde det var något så... Jag trodde det var något så här... Ingen korruption här inte. Nej, håll käften med dig. Jag trodde det var ett så här hemligt möte här, så jag tänkte smyga och lyssna. Men så är att Marcus var här, så det är, då kan jag lika gärna bara gå in ändå. Ja, men det är sajt. Ja, men Kraftan är vad min säger, det lär inte jag. Du smög inte så jäkla bra heller, för vi visste ju att du var där ute också. Ja, det springer Kraftan. Och jag tänker ändå så här, tre korrupta, en... Då jag och Marcus får liksom balansera ut det lite. Ja, fast just nu är vi alla på samma sida. Kalla inte mig korrupt alltså. Jaha. Ja, då går jag väl hoppa då, antar jag. Vad pratar jag om? Jag spränger Gold Keys hus. Jaha, ja, det är på mig. Vad säger det? Alla våra tankar aligned just nu. Även hur olika vi är i vanliga fall. Det här är någonting alla vill. Jag håller också med. Jag sa det! Nu är det bara hela staden, så det är jättesuspekt inför kartan. Vänta, vet du vad vi har snackat om? Ska vi alla samlas? Ja, det hade inte varit. Jag vet inte, det är tydligen möte utan att kalla möte. Liksom. Det hade varit kul. Ja, vi har inga pengar. Vad handlar mötet om? Då måste ju GoKrill ringa i klockan. Ja, men, alla är väl här nu ändå? Jag ringer i klockan. Ska jag ringa i klockan? Okej, jag ringer väl i klockan. Linn inte. Såklart. Oj. Men skaffa pengar, Matte. Jag får göra det, jag är fattig. Ja, bygga bobkläder. Ja. Jag var... Vad hände? Vad? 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 Vad fan var det där? Vad var det där? Vad precis? Vad hände? Va? Oh my god! Åh nej! Oh my god! Mitt hus! Men... Oh my god! Vad fan är det? Oh my god! Nej. Vänta, jag måste täcka upp den här lava, men vad fan? Oh my god! Vad fan gjorde det här alltså? Vänta, betyder det att alla Gold Keys byggnader blev sprängda? Ja. Vem är det så jävla sorgligt? Vem som än gör det här alltså? Ni ska få betala. Vad fan? Det går en hemlig jävla redstone-lina här ju. Men ska vi säga... Går redstone-linan till... vad är det? Det måste mötesknappen. Ja, exakt. Ja. Men... Alltså, jag måste bara fråga vem som var dum nog att dra en ny redstone-lina när ni bara kunde använt den som redan fanns. Men ändå, vem fan sprängde mitt hus? Ja, men var det inte tekniskt sett du då, ifall det var du som drog i klockan? Det var inte jag som sprängde det. No. Sprängde. Klockan nu sprängde. Asså, du vågar hitta. Vad gör du här? Korruption. Ja, Mr. Betrayer. Mr. Nej. Jag har gärna sagt det, men korruption. Mr. Betrayer. Så korruption. Betrayer Ruben. How dare you? Vänta, varför är Kraften Betrayer? Varför? Vill du veta vad jag tycker om Ruben? Ja, berätta vad du tycker om Ruben. Följ med. Ja. Vi ska på en liten promenad. Du. Kraftan ska berätta vad han tycker om Ruben. Va? Vad är med Ruben? Ja, men... By the way, medan ni aldrig samlade här så har jag börjat sälja guldmorötter nu. Nej, men vad fan! Lura oss hit, jävla skit, alltså! Guldmorötter är en diamant för 32 stycken, eller riffar för en diamant för 64 stycken. Ja, Kraftan, berätta för oss alla vad du tycker om Ruben. Ska jag säga vad jag tycker om en korruption och en korrupta gris? Korrupta gris? Kom inte in i min bar och snacka så här. Kraftan, du ska... Ut i min bar! Kraftan. Ut i min bar! Så. In i fängelse, här och nu. Möte nu, möte ska... nu. Kraftan, du ska in i fängelse, här och nu. Jag bryr mig inte. In i fängelset med dig. Ja, men gärna. Gick alla iväg utan mig? Hallå. 4000, att du sjunker så här lågt. Vart ligger fängelset? Det är bara att polisen vet var fängelset ligger. Änta det bort. Det där är väl inte du. Nej. Ja, Kraftan. Uh-huh. Häng med här. Du ska in i cellen med högst security level. Uh-huh. Men hur kan han åka in i fängelse utan att gå förbi en domare? 10 000 på det alltså. Jag kräver 10 000. Jag kräver domstol. Du får ingenting efter det du sitter med dina hatiska medier. Nej, exakt. Ruben. Det här är ju Kanto är olagliga grejer. Nej, i och för sig. Kanto är ju polismästare. Ja, exakt. Ja, just det.
Ja, okej, men då är det korruption. Skäms där inne. Korruption. Skäms. Vad hände? Oh my god. Kraftan. Han har pistol där inne. Kraftan, du vill inte göra det här. Du är ganska dålig pistol. Du är ganska dålig pistol. Du är ganska dålig polis som du inte ens tog mina grejer. För i helvete. Kraftan. Va? Han kan inte själv skjuta vem det är du. Är du också rubben? Men det är ju spray jag såg. Jag kan ju lätt som helst. Va? Vad är det för sländer? Marcus, fan, jag tänkte inte råta ut dig, men du råta ut mig så... Va? Oj, inte mig, inte mig! Ah! Va? Den som öppnar du för han är medverkare. Varför står alla nu och kollar på? Jag är inte polis. Det är kul att se vad som händer. Du, jag säljer popcorn någonstans, eller? Du, det är jäkel, du också rubenhatare! In med dig! Nej, men vad fan? Vem är polis? Marcus. Vad var det här för vägen? Marcus, in med dig. Hallå, hörru! Redan lite korruption. Marcus. Ska domaren in i fängelset? Hallå, gör det inte svårare för dig själv. Hörru! Oh my god, den här staden alltså. Var fan är vi någonstans? Det var inte jag! Du, jag sprang upp det, hallå, det var Matte som fajnade ut kraftarna med den nere! Det var sprayn, det var inte jag. Nej, Kanto, kraftan flyr by the way. Ja. In i cellen. Kraftan flyr. Han har fått gräva en tunnel där nere. Jag kommer slå dig tills du går in. Hit. Sprayn, du stod och sprang. Han sprang hit. Och så högg han någon av de här endersitesen, för det är det enda som kan huggs om man inte har siltars. Sprayn, I don't wanna hear it. Okej, men då sticker jag också.